Så, Jag ska börja med att bryta ut x och sen lösa ut x. och Nu ser jag att jag har x på båda sidor. Så det jag får börja med att göra det är att addera ax på båda sidor. Så att jag samlar ihop de termer som innehåller x på vänstersidan. Så det jag får här då det är att jag får 4 x adderat med ax är lika med 25 och Sedan så bryter jag ut x. Så x parentes. 4 adderat med a. Lika med 25. Och sen dividera med parentesen på båda sidor. Så 25. Dividerat med 4 adderat med a. Sådär.